Saab JA-37 Viggen från det svenska flygvapnet. Vårt modernaste jaktflygplan. Det kommer att flygas utav kapten Ulf Johansson från F13 i Norrköping. Och han är också känd som modellflygare. Absolut suverän på att flyga radiostyrda helikoptermodeller. JA-37 är alltså jaktversionen utav Viggen och en utav fem versioner som tillverkats vid Saab i Linköping. Första Viggen som kom till flygvapnet var attackversionen AJ-37. Sen kom en tvåsitsig skolversion, två olika spaningsversioner och nu senast alltså Jaktviggen JA-37. Första Viggen provflögs 1962. Men ändå, det är inget veteranflygplan utan det är ett flygplan som väl hävdar sig i frontlinjen för Sveriges luftförsvar. Ulf Johansson kommer att börja sitt program redan från start, så det gäller att hänga med. Och där släppte Ulf Johansson bromsarna på JA-37 Viggen och släpper loss närmare 100 000 hästkrafter. Snabbt in med landningsställen. Och en roll direkt efter start. Kommer att stiga rakt upp och göra en roll på toppen. Och där kom den. Vänder nosen neråt och visar Viggens karaktäristiska profil med nosvingen. Passering, en roll, ryggflygning, men här stannar inte motorn, roll åt andra hållet, spikraka flygbanor. Och här återkom den bekanta gungan. Kommer tillbaka för att göra en looping framför publiken. Ner i en looping där flygplanet och föraren har belastats med ungefär 5-6 gånger sin egen vikt. Några kvicka stigande raka rollar. Kommer in för att visa att det även går att göra långsamma rollar. En långsam, rak roll. Absolut spikrakt och utan att förlora en meter i höjd.
Och nästa gång Viggen kommer in framför publiken så kommer vi att få se att det går att flyga långsamt med det här flygplanet också. Ungefär 200 km i timmen med bibehållen manöverförmåga. Motorn i den här maskinen kallas för RM8. Vid utvecklingen av den motor som sitter i attack och spaningsvingen, och det medger då en högre anfallsförmåga. Och här sänker piloten hastigheten genom att höja nosen. Han flyger med så kallat högt alfa. Får samtidigt stötta med motorn, dra på mera gas för att bibehålla höjden. Och här går alltså inte fortare än ungefär 200 km i timmen. Vingarna och hela flygplanet fungerar som luftbroms. Och i och med att piloten nu kommer att sänka nosen så kommer samtidigt hastigheten att öka. Han föredrog att visa Viggens enorma motorstyrka genom att fortsätta direkt upp i en stigning. Vänder tillbaka för att göra en tunnelroll. Tänk att det är 16 ton metall som far omkring här. Viggen väger fullastad med bränsle och yttre vapen ungefär 20 ton. Men vid det här tillfället så är flygvikten ungefär 15. Och här kommer jaktviggen att stiga rakt upp för att sedan vända neråt i en spiralformad rörelse som kallas borr. Där svänger runt. Som ni ser så blir det lite avlösning. Och tar upp ungefär på 100 meters höjd. Och efter några manövrer i luften så kommer Viggen att visa sin ganska unika förmåga att manövrera på marken. Som enda militärflygplan i världen, enmotoriga militärflygplan i världen, kan det trixa på marken, backa, vända. Och man kommer också att visa vilken kort startsträcka som behövs för att komma i luften igen. Där vänder piloten jetstrålen framåt och använder alltså motorn som broms. Stannar på uppskattningsvis 300 meter efter sen han satte hjulen i backen. Och backar. Vänder.
och gör en hel piruett på banan. Och här drar piloten på allt vad han har i motorväg, grundmotorn och efterbrännkammaren. I luften igen efter bara 300-400 meters rullsträcka. Just de här egenskaperna gör att Viggen